Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med träning och energi! Röms maskin vi tar hand om era fastigheter Hockeytown, Värmlands Hockeybutik Elektra Lindblad, Jetpack och Skoghalls Folkets Hus Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt TV och vårat hockeymagasin. Idag befinner vi oss på bringfjordens golfklubb, klubbstugan här. Mycket trevligt och vi har fått tillbaka killarna som brukar vara med här. Roger Raggi, Johansson, Thomas Fröberg. Välkomna grabbar. Tackar. Tackar. Och vi börjar med Ragge här då. Mycket hockey för tillfället förstås. Som alltid. Det är ju, nu är det uppehåll då va, så att då är det spekulationerna igång och snart är det den 15 februari. Med övergångar hit och dit och nu är julafton för alla som, som älskar hockey. Att vem kommer gå dit, vem kommer lämna allting där. Så att, ja, spännande tid. Ja, det är lite roligare också i färgstället lite högre upp i tabellen. Så är det alltid. Mm. Thomas Fröberg här, eh, sportchef eh, BIK här. Eh, du kommer med telefonen i högsta hög. Det är mycket som händer nu. Ja, det är en, en, mycket telefoner här. Och en intressant tid som går till mötes. man får reda på hur många spelare som vill lämna olika föreningar. Och... De vill byta några spelare hit och dit och en får otroligt mycket samtal ifrån, även från andra sidan. Så det, nej, det är kul. Marknaden har det redan finns det mycket spelare? Också? Nej, jag har till och med frågat SHL, lite sportchefer där och för deras del så är det inte så många som finns. Och vi ser ju att det byter mycket spelare mellan föreningar idag. Det, nej, det har inte kommit någon riktigt dragplåster än tycker jag. Vi får se, men vi rullar igång här då. 14 plats Timrå här då och jag tippar om 14 och de är kvar där nere. Ehm, Fredrik Andersson får vara kvar som tränare. Det är lugnt det är man, man har sagt innan säsongen. Vi ska inte värva någonting direkt så men många yngre bra spelare och kanske gjort det bra för ett lag som ligger sist i nuläget med, med den satsningen man har. Men det tycker jag, menar det. Är, de får ta spelare som har spelat i andra SHL-klubbar som inte haft någon ledande roll där. Och... Jag tycker de har gjort det jättebra ändå. Va? Men de kommer vara, vi sa att de kommer vara där nere, de är där nere. Va? Så att, eh, nej, ingen överraskning egentligen. Men de kommer att satsa på att försöka hänga kvar ett kvar, ja, precis. och bygga därifrån? Ja, det tror jag. Vad säger du om Timrå och eh, Tomas? De, de har ju satsat, de var tvungna här de år att satsa på yngre spelare, och, för pengarna fanns inte riktigt. Och de har ju lyckats bra. Ja det har de och de, de vet om att de kommer att vara där nere. De försöker väl att klara sig givetvis och slippa kvalserien. Men jag tror att de är där i slutändan, det är de. Och det, det hade de nog kalkylerat med när de gick in i det här. Och därför tror jag inte att de... De tycker nog att Fredrik har gjort ett bra jobb och det ser ingen effekt om de skulle byta tränare. Utan de, det sköter han sig själv och spelarna tror på honom så Då är han kvar. Mm. 13:e plats, det är lite lucka upp mellan timmar Mora och Mora 43 poäng. Äh, har värvat lite under säsongen, Spencer Abbott, äh, man har ju Trass Atlanta Row, Bromé, svensk kille som... Äh, men Trots allt, de, de försöker, Mo, Mora är inte så långt ifrån och, och vinner en del matcher emellanåt, ett hot. Ja precis, de är lite för ojämna i sina nivåer. Ena dagen är de väldigt bra, nästa dag så, så är det inte riktigt det där, men det är liksom... De har för få kvalitetsspelare i, i laget tror jag. Ehm, väldigt mycket importer så att eh, jag vet inte ekonomiskt om det eh, är så bra för dem egentligen. Men eh, de gör ju allt de kan för att undvika att hamna näst sist, absolut. Mm. Eh, Thomas, vad säger du, Mora där? Eh, de kommer vara där nere men de jagar Örebro också nu. Ja, det är väl de två som slåss om den platsen där tror jag. Och, men jag... Det, det är frågan om vad intresserade utlänningar är i slutändan och offer, sin, offer alltid har för att, för att... Mora ska vara där och klara sig kvar men... Så jag, jag tror nog att det ligger där i... De två tror jag i kvalserien, det tror jag. Mm, Oerhört viktigt, som killar som Hilmersson till exempel som är riktig Morakille. Ja, jag tror att de skulle behöva några fler svenskar, som Thomas säger. Vi säger att de skulle hamna i ett negativt kval. Eh, hur många puckar kommer de här utländska killarna täcka? Det kontra en svensk i samma att situation. Tre veckor på, på kontraktet kanske. Ja, så att eh, de lever lite farligt där tycker jag. Mm. 12 då Örebro här, två poäng före Mora och Elva importer, eh, Palochai låg trea i poängligan, fantastiskt. Ett eh, lag som ligger så långt ner, skadad och... Eh, de jobbar hårt för att, för att inte hamna bland de två sista nu, Thomas. Ja, målvaktssidan tycker jag är ju en stor brist. Sten har haft det tufft, nu har han väl varit relativt duktig några matcher på slutet men han... Han är, han är för ostabil tycker jag för att, vara, för att klara av och ta mer poäng. De har faktiskt varit spelförande i många matcher men de har... Man tappar väldigt enkla puckar in i mål och då, då dippar hela laget. Ehm, Palushaj har ju varit eh, grym i powerplay och så. Men ibland kan ett lag bli bättre eh, om det är så att han har tagit väldigt stor eh, plats i omklädningsrummet, väldigt stor plats på isen. Så det, då kan laget bli att de växer utav att han försvinner. Mm. Den som gjort mest mål där, Abols, hade du i Karlskoga förra året. Och jag vet du sa tidigt i höstas att det kan inte vara någon center i ett SHL-lag? Alltså Nej, det är, nu är han, han är ju för att han är spelare i Örebro givetvis. Mm. Men hade vi satt in i Färjestad så hade han ju kanske inte ens varit med i, på fyra centra där i dagsläget. Så det, det beror på vart han hamnar i vilket lag. Men han har varit, han har gjort det bra. Han har gjort mycket poäng. Mycket mål har han gjort men mm. han, han har ju trots allt inte många pass på klubban. Men, eh, många kassar gör han. Så helt okej. Okay. Ragge Örebro för dig? Ja, jag tror att de, är ett av de lagen som verkligen letar förstärkningar, de vill inte hamna i det negativa kvalet. De tror jag absolut letar målvakt som kan vinna någon match åt dem. De har spelat bra ganska många matcher men det läcker lite för enkelt bakåt och då sjunker laget och de får ingen boost någon gång. Jag menar Färjestad-matchen förra veckan, 7-1, det var ju ingen vacker syn. Och har du då ingen målvakt heller som orkar stå upp och tar de puckarna som behövs i, i början på matcherna så, så blir det jobbigt. så att Jag tror att de letar en första keeper 11 mm. importer det på Örebro också. Det är, också det, det är i farozonen med för många sådana. Så att, men det blir så marknaden ser ut kanske. Mm. för Egentligen har de ett bättre lag på pappret än förra året man får inte ihop det Nej man får inte ihop det riktigt och det som kanske kan bli aktuellt för dem nu när och tradar med Frölunda och om det kan vara någon sån lösning att man, man försöker hitta någon kille i något annat lag som kanske kan tillföra det på något sätt. Jag vet inte men jag tror man tittar på alla möjligheter när man ligger där man ligger i tabellen. Mm. De tre har vi rätt på, eller jag, och jag har rätt på, på tipset och det är inte så, så konstigt. Elva Rögle, jag tippar de åtta. Började dåligt och har fått slita med det egentligen hela säsongen. Har ju haft bra perioder men jag kände någon gång där runt jul där när det hackade upp sig och han förlorade bland annat Mora borta. En sån riktigt typisk Jag vet inte, vad, vad säger du om, om Rögle Thomas? Orkar de har, en sväng till? Ja det är frågan det. Jag, jag tror inte det men de är bra hemma tycker jag. Och gjort det bra. De har gjort en bra säsong men de, är, de, är, de kommer ju inte in i den här flow där de vinner många, många matcher utan de går in och så vinner de två tre och så tappar de också två. Så det, jag ser inte att de ska kunna klättra högre. Jag såg nu dubbelmöte mot Växjö så det, de, de gör inget dåligt men de vinner ju inte oftast de här jämna matcherna tycker jag. Det beror det på att inte Rögle kan knyta upp det där De hade ju en jättebra period, började jättedåligt som man sa, men sen vann de mycket matcher. Jag tror kvaliteten eh, på toppspelarna är inte riktigt där, om de inte är tillräckligt kyliga eller kan göra de enkla puckarna, utan de får jobba väldigt, väldigt hårt för att göra de här enkla målen. Och, och sen när man har Olle Liss som är en notorisk målskytt på, på sidan, som väldigt, enkla väldigt enkla ofta, som gör de enkla mm. målen, så att eh, det är väl något som kanske inte riktigt stämmer. Eh, det, det kanske finns en anledning, men om du har en målskytt, så kanske man inte är i det läget de är i, som 13e form, nästan varje match. Mm. Brynäs ligger tio, jag tippar om nio. Nu pratas det... Bengtsen fick ju sparken under hösten och sen gick ju Sjödin och Larsson försvann. Och nu pratar de om att de ska göra en nystart, en riktig nystart igen här. Vad, vad säger du, Ragge? Ja, det, det, de jobbar nog febrilt. Jag pratade med, med tränaren, de var i Karlstad senast, mm. och de letar spetsvärvningar. De känner att de behöver in folk. Jag tror att sportchefen kommer presenteras, det nya, ganska snart, ifrån Örnsköldsvik. Micke Sundberg? Ja. ja, det är det man pratar om. Jag tror att Ove Molin kommer också komma mm. tillbaka nästa år in i ledarstaben. Jag vet att man kommer bygga att man vill ha brynäsare mm. tillbaka in i föreningen och, och, och gå den vägen. Vad säger du om Brynäs Thomas? Nej, jag tror att eh, de har någonting på gång men problemet de har det är att de bara har en femma som producerar. Och det kan... Kjellman Danielsson är ju två ja, utav dem. Så det, det är en, den är tuff. <kör> Kanske för att komma ännu högre upp. Då behöver du nästan ha med en femma till i alla fall som producerar. Det, för att komma högre upp i tabellen. Mm. Jag ju, de har ju en jättebra baksida på pappret. Varför får det inte att fungera? För? Ja, det är, det är en fråga givetvis. Mm. Men, eh, det är väl Ganderson som jag tycker som är, är duktig där bak i powerplay. Men det är ju, de har inte riktigt... Det är nästan så att jag tycker andra backen är han med galler. Där, nu Söderström det Ja, som jag tycker är, är otroligt duktig. Så har de bra men de har inte utvecklat dem. Kanske är lite mätta när de blir lite äldre. Där. Andersén och... Men Bertilsson är duktig men Andersén skulle behöva stappa upp lite. Vart tar det vägen här nu då med, med Brynäsarna upp eller, eller ner eller vad, vad tänker du? Ja jag tror det. det Ni vet ju aldrig. Om fyra omgångar så kan de ligga tre i den där serien ungefär det är emellanåt. Så, um, det jag vet faktiskt inte men det känns som det är där det är just nu. Mm, vad säger du Ragge? Ja, kanske lite mer upp än ner. Jag, jag tycker de gör det riktigt bra med den line-upen de har. Backsidan där, de har några toppar. Och sen några som är lite för mätta. Eh, som inte riktigt har den hocken som behövs idag. De är inte sådär jättespelskickliga, utan de är, de är stora och starka men eh, någonstans när spelet går så fort så, så är de inte tillräckligt bra på att leverera pucken till forwards. Eh, men sen kan de få in några forwards. Så, så är de en överraskning, för de, jag tycker de gör det bra. Riktigt bra mm. måste jag säga. Växjö på nionde plats, jag tippar om etta och så tittar man på vår första nionde plats så är det åtta poäng alltså. Det är två vinster, två förluster så, så händer det oerhört mycket men Växjö har inte fått ihop det. Man väntar ju fortfarande på de här spetsarna som man brukar värva. Och vad säger du om Växjö? De var ju på väg uppåt ett tag men några hacka. ja, det hackat. Ja några har hackat och man gör väldigt lite mål. Man skjuter väldigt lite skott så jag vet inte vad det är som är felet så att vi får fråga han till vänster för han borde ju ha svaret. Ja vad säger du? de att de, de har inte alls varit bra. Jag är jättemissnöjd Jag tycker att de har för mycket juniorer i line-upen på fyra femmer De har fyra forwards som ingår där. Och sen kan de vara hur bra som helst, många juniorer. Men vill du kliva upp, högre upp så tror jag inte melodin är att och kanske ha, för att vinna ett SM-guld, och ha fyra juniorer i, på fyra femmer Det funkar inte riktigt så. Även om de är duktiga. Så nu, nu, kan du inte jämföra... Mer erfarenhet? Ja, du kan inte jämföra med Elias Pettersson varenda gång. Att det För det, den spelaren kommer aldrig mer komma till Sverige. Inte kanske under vår tid. Um, sen hade de ju mycket poäng som försvann givetvis. Men, och han har inte lyckats med nyförvärven. Egentligen någon utav dem. Som har tagit den rollen de skulle göra. Så, de, jag ser inte just nu att det ska kunna... Om inte de får in. Jag, jag, alla säger att de ska, alla lag ut ute efter någon forward någonstans. Mm -hmm. Så det är ju frågan vart finns de här forwardsarna de ska hämta? Mm. Så det då behöver du två... kanske mer än en också, kanske ja, två? Ja, det tre. behöver två. Mm -hmm. uh, Hart var ju en jättebra värvning, han kommer bli jättebra i ett slutspel. Så det är ju ett slutspelslag, är i Växjö i slutändan. Och då är det inte serien så viktig när du går in i ett slutspel, utan då måste du ha spelare som som Rahimi till exempel, och då, då stiger ju det här och Hartz kommer ju också stiga och då är det helt plötsligt jätteviktiga. Och Shinnimin och det här. Så I slutändan så, så är de med där, det tror jag. Men de behöver få in två forwards till, det tycker jag. Mm. Kiskinen som varit in och ut eller till av skador. också en nyckelspelare. De har haft ett jobbigt i år. Ja, Lundberg har ju varit borta i stort sett ja. hela säsongen. Reddox vet jag inte hur många matcher han har gjort. där har han är knappt spelat tycker jag. Ehm, Kiskinen gör två matcher och så väntar han på att han ska bli bra. Då blir han skadad eller sjuk. Ehm, så han, har, han är ju en, långt ifrån den killen. Jag kände igen att han var förra året. Men det, det går ja, inte. Han med i lagen. Ja, det går nästan inte vars för mycket sjuka det går inte att vara för mycket skadad och då är frågan, ska man behålla en sån spelare som skaderisken är för stor på? Uh, för den rycker sönder laget så enormt och de har sällan en samma line up match efter match som många andra lag har, men Växjö uh, har inte det. Vad tror du om framtiden eller då, närmaste tid för Växjö? Uh, jag, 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 jag är ju jättenegativ, ärligt talat, på um, det jag har sett. Um, sen spelar de ju, ett av de få lagarna i SHL som levererar puck som de gör Det är sällan att de gör sarg ut och som många andra lag bara lägger ut puck Där spelar sig Växjö ur Så frågan är, just nu är jag negativ men det kanske vänder när slutspelet börjar Ragge vad säger du? Upp eller ner Jag måste ju tro att de kommer... De är av favoriterna? Då? Ja absolut och i sina bästa stunder så är de fantastiskt bra va och... Lite förvånande att det inte kommer oftare Det är mer dåligt än bra Eh, om det kan ha göra med... De har ju samvart det länge också. Ja, absolut. Men det är ju ändå spelare som kommer dit och det är spelare som lämnar och... Men Thomas säger, de spelar fyra juniorer, det är kanske några för, för många. De har inte rutinen, de har inte styrkan. Och det här som kommer krävas. Men de har säkert något rock i, i rockarmen Eller ett S i rockarmen för att... Eh, de är ju inte nöjda att ligga där nere och de vill vara med och leka in i april va? Så att... Eh, det kommer någon bomb! Det kommer att stiga tror du? De kommer att stiga och jag tror det kommer en riktig bomb i, i Växjö. Det är bara känslan. Mm, mm. Eh, åtta malmö jag tippar de 11. Nu har de hängmatch här också, en match mindre än de andra där så att man är ju på väg in på slutspelsplats där. Jätteöverraskning, mycket spelare som har tagit Stora kliv, jag tänker på en sån när man sitter typ på Händemark till exempel, vilket driv han har i allting han gör. Emil Sylvegård, en, en annan som har varit med länge och följt kan ju inte göra annat än gillar när det, där, det där händer saker. Vad Malmö då, Rage. Nej, De jobbar ju fantastiskt bra. Va? De saknar dock de här riktiga kvalitetsspelarna som, som, som avgör matcherna. De gnuggar, de åker skridskor, de kämpar, de täcker skott. Men vissa kvällar så räcker inte det ens till va, så att kan de komma topp 8 så är de säkert jättenöjda. Eh, ingen bra ekonomi, otroligt mycket skador. Eh, är det någon som är bra? Bryggman är bra ett tag, ja, borta hela februari. Så att eh, nej, han får slita med pennan och eh, de spelar nästan aldrig med samma folk heller va? så att nej, eh, de gör det jättebra. Överraskande bra. Malmö för dig, Thomas? Ja, är ju, de är ju, ligger på och krigar. De har ju inte direkt en stor storstjärna. Men jag, jag i min, så tror jag ju att Brynäs till exempel kommer att kliva förbi där. Jag tror ju även att Växjö går förbi där. Så, de får tufft i slutändan, men det tror jag. För de har inte riktigt den spetsen för att kanske gå långt i ett slutspel. Och nu när den bör ha så mycket spelare nu för tiden också? Som ja, så är det ju. Alla lag drabbas utav skador. Det är väl mm. två och en halv spelare ungefär per match de räknar med att borta. Så det är det är tufft. Men nej, jag ser inte riktigt, riktigt den spetsen hit. Sjö, jag tippar om tio. Fortfarande väldigt svårbedömda tycker jag. Jonas Gustafsson i mål. Roy som är assistkung i, i, i serien. Och Little har ju kommit igång efter skador men det, det är svårt att liksom... Vart tar de vägen Linköping? Vad alltså, ja, du Ragge? Lukas som borta också? Ja, han har varit sjuk, har haft känning av sin, sin sjukdom med lite feber och förkylningar. Så så att tre han... i serien. Ja, så att han, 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 han har... De har medvetet tagit det lugnt med honom. Så att han får vila upp sig i, i lugn och, då, och Men de är ju som vanligt. Någon match bra och sen ett gäng dåliga och någon bra och nu tror alla att nu är de på gång men... Nej. Linköping precis som vanligt. Kommer inte gå något långt i år heller. Ja, vad säger Thomas? Det ja, stämmer, vad han säger. för Jag tycker inte heller att de har... Det är otroligt ojämnt hockeylag. De hankar sig fram och vinner de matcher då och då, men sen gör de en plump. Så jag, jag ser ingen trygghet i deras poängskörd direkt. Nej, jag vill jämföra lite med Örebro. Den där finns den riktiga traditionen på något vis. Jag vet inte om... Ja. Det har inte varit uppe så länge då. Nej. Den hade inte heller traditionen egentligen så det... Är, Nej, så det är ju, får de till med ett riktigt bra hockeylag och det, jag tycker att hockeylag har de ett riktigt bra men det, det är ju att ta... Och få in att du ska vinna många matcher på raken där. Så det... Ja, det är en tuff. Och det är viktigt, ja, det är viktigt att Bengtsson kommer hamna någonstans utanför topp 6 tror du eller? Ja det tror jag. Men mycket beror, ska vi veta idag, på att ha en sån som som frisk. Det, det kan vara och att han kommer upp i tabellen på grund av powerplay och att han står där bak och dominerar som han gör. Det är som väckskjutar-Joel, så är, skulle det vara... Joel Persson ja. skulle vara en katastrof i powerplay till exempel. Den skillnaden är det idag på att få in en back som klarar av att stå där på blålinjen och leverera. Så, mycket upp till han. Ragga det Linköping upp eller ner eller? De kommer säkert ligga kvar. För de, när de är bra då är de faktiskt riktigt bra men det, det blir för sällan. Och i ett slutspel så ska det vara bra under en ganska lång tid för att ta det vidare och det ser jag inte med det laget de har. Sexa här då, Skellefteå. Jag tippar de fyra och jag har haft en jättejobbig vinter och man trodde de var på väg i kapp före jul här men Sjönk ihop och nu, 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 nu har man tagit nytt tag här och, och gjort det riktigt bra och här men... Äh, Värvar en kille ifrån Brynäs här som äh, en dansk center här han avrättade väl i princip Åslund tyckte jag här en match och Jasper Janssen pratade jag om och sen så gör han bort sig direkt upp i, i Skellefteå men, men de ger där uppe. Nej jag träffade faktiskt Tommy på... Arlandas flygplats när man hade varit och mött Linköping så, och då, då diskuterade vi lite grann där och då han, De har ju tappat lite, lite... Eftersom de är med i COL är ganska länge där, då är de det är för mycket matcher emellanåt så de hinner inte med fysdelen, det är bara lite rehab emellan. Så då, då är risken stor att de tappar under den tiden och då tyckte han själv att de har tappat fysdelen. För att ligga på med den intensiteten de har. Och, och, men han tyckte att för en, kanske en tre, fyra veckor sedan att de tog tillbaka den fysdelen. Och anamma den istället och, och kanske körde lite mer med fysdelen och helt plötsligt så Kommer resultaten också för dem tycker jag. Mm. Så Jag tror att Skellefteå i slutändan blir riktigt giftiga mm. Efter att jag hade ett snack med Tommy. Mm, du tror det var uppåt, vad säger du om det tror jag, men sen har de ju också ändrat i sitt... De anammar sitt försvarsspel på ett helt annat sätt Än vad man gjorde tidigare. Man släpper in mycket, mycket mindre mål nu än vad man gjorde innan under säsongen. Så att, man har gett målvakten att vara lite bättre. De hade ju problem med målvakterna. Man tar lite. Ja, men nu limba. på slutet när de, tycker jag, har spelat ett mycket bättre försvarsspel, då har också målvakten fått eh, mer beröm än de fått tidigare. Så att, eh, de, de är luriga för att de har ju toppspelare som kanske inte riktigt har levererat det vi är vana vid med Möller och Jocke Lindström och Jimmy Eriksson och, och de här. Så att eh, de kan bli livsfarliga. Mm, postar ju fortfarande mycket bra spelare också där då men... Eh, femma Frölunda... Jag tippar om femma också. Eh, lite trögt för Lars och, och Lundqvist med powerplay här på slutet och... Eh, också väldigt, väldigt svårbedömda, men när vi pratar om alla de här lagarna. Det visar ju vad... Äckligt jämt det är egentligen i den här serien. Vad säger du om Frölunda? Jag blandar och ger men... Eh, Samma längd som Örebro. De har ingen riktig första målvakt. Som kan vinna matchen åt dem. Så det är ett dilemma. Johan Gustafsson och Mattsson som, de matchen, som de har det. Nej, det? det räcker inte till eh, om du ska vara... Du måste ha någon som är bättre varje kväll än vad de har varit. Eh, sen blir man ju lite fundersam när de tradar bort en ung kille mot David Print som är 38 år. Österlund eh, det är det till till ja. då. Eh, det skulle vara intressant att få veta mer vad som... En sån kille, right, Det skulle vara bra i Färjestad ja. Ja, ja, absolut va. men det är just hur man tänker. Mm. Vad, vad, vad tänker de andra i laget? <gåll> jag vet inte, men det skulle vara kul att veta. Men, men för honom själv har det varit bra? Absolut, jag meine, unga killar måste få spela och eh, vara sjunde back i Frölunda eller andra back i Timrå. Hans utveckling kommer ju bara gå den här vägen om det är rätt skalle på honom. Så att, eh, för Timrå var det jättebra. Vad säger du om då? Ja, också ett svår, jag har dem inte som en SM-guldsfavorit, det där har jag inte. Men att de möter dem i en kvartsfinal kommer att bli oerhört tufft för det laget som får möta dem. Mm. Det är samma med Skellefteå. Så det, jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt för Färjestad att portionera sig väldigt högt upp i tabellen. Mm. Fyra Djurgården. Jag tippar de trea, var ju i ledning, fick skador på Josefsson bland annat och hade en lite sämre period men nu tycker jag de börjar se riktigt bra ut. Och Davidsson, de var jättemånga intressanta spelare tycker jag. i back och bra målvakt. Ser bra ut, Djurgården tycker jag. Det är ett riktigt utmanande. Ja, de kommer vara jättefarliga. Och, men det är så att de, de har en otroligt viktig spelare i Josefsson. Mm. När han är bra så vinner oftast Djurgården och när han har en sämre afton så förlorar faktiskt Djurgården. Så att, eh, han är otroligt viktig för dem. Vad säger du om Djurgården? Ja, han är viktig men de har enorm spets på förvarssidan tycker mm. jag. Och så som de kör så, så är de ju ett, ett, kommer de vara ett ruggigt hot för att, att stå längst upp på tron, jag tror jag. Mm. Uh, Djurgården, kul också då får vi säga, Stockholmshockeyn, om vi kan få dem. färgstarka kan få dem i någon av slutspelsmatcherna. Det blir ju wow, kommer det att bli då? Och, uh, men uh, kommer ju att stiga tror du, Thomas? Ja, det tror jag. De kommer att hamna i den två, etta, tvåa, tror jag. Mm. Ja, det är ju skadorna det hänger på. Uh, och nu faktiskt sista matchen, nu spelar de med, med alla åtta backarna. Så mm. att, uh, de kommer inte vara speciellt slitna tror jag inte när du går in i slutspelet och det är ju jätteviktigt. Så att de balanserar laget på ett bra sätt just nu. Mm. Tre HV, eh, jag tippar de sjua. Eh, hade tufft till att börja med, sparka Lindbom. Eh, och nu helt plötsligt så, så går ju tåget av bara den kan man säga. Vad säger du Thomas? De har kommit rätt på Ja det har de. Eh, nu, nu är Törnberg tillbaka. Eh, jag vet inte om han är med sist Nej, jag tror faktiskt tal på att uh, säsongen är över för Thörnberg. Så det är en viktig detalj med han, med han givetvis. Men uh, jag tycker ju att de har ju många som är ju fantastiska. Det är det och, ja, och tittar på han Det här en, en fröjd att kolla på. Eh, sen har de många bra. Och sen är de grymt bra hemma. Eh, en publik där som är otroligt fanatisk. Så. De är också ett hot. Det är många lag som är hot i år måste jag säga. Ja, det är så, så bedömt för det är så ja, det... oerhört jämnt. Hänger de kvar där uppe bland de Det är skador det handlar om. I, i slutändan så är det, alltså målvakten måste ju gå in i ett, i ett flow, i ett slutspel mm. och sen är det att du är så pass skadefri på de bästa spelarna. Alltså jag, nu börjar nog lagen, Lagarna kan ju inte bara låta en, en bättre kille kanske spela mindre. Men... Vissa lag tycker jag matchar alldeles, alldeles för hårt. Eh, för de är rädda att de inte ska åka ner i ett men Det kan straffa sig i slutändan på grund av att det kan bli en slitskada någonstans här och där. För ju längre du spelar ju mer du spelar desto mer ouppmärksam är du på att kanske få en, en liten törn någonstans här och där som gör ont. Eh, och då kan det vara så att slutspel är över efter en kvartsfinal. Vad mm, säger du om HV? Det har mm, gör det jättebra. Eh, Kommer de att stiga? Eh. Ja, eller ligger kvar. Mm. Eh, nej, men de har en spelare nu, Simon du har varit skadad på slutet, man, man vinner ändå. Tycker man har en duktig forward som oftast är trettonde, Sebastian Wännström, är till Brynäs till nästa år. Eh, det bevisar bredden på, på laget. Eh, och fått ett härligt flyt efter tränarbytet. Mm. Det är ju alltid stor satsning i Jönköping och allting, men att, de, har inte, de har varit väldigt ojämna de sista åren. Ja, men nu med lill så alltså, det känns som att de har någonting bra på gång igen. Och, med den publiken som är nere i Kina så de ser nog fram emot en, en trevlig vård där nere och kan bli obehagliga att möta i ett slutspel. Färjestad tvåa, jag tippar de två. vi väntar lite med dem och så går vi in på etta och Luleå och jag tippar de sexa för säsongen. Connolly i första center kan man säga nu. Som, vem kunde tro det här för något år sedan? Olofson och Olsson andra. Och så får man in Isak Lundeström här också. Kovacs, han får snurr på, på fler och fler som blir eh, bättre och bättre. Där i ja, det kan gå riktigt långt Luleå. Ja, ja. Och folk börjar komma tillbaka till ja. hallen. Och... Ja, jag har sett många matcher med Luleå. Och de är bra. Mm. De är kanske det jämnaste laget kväll efter kväll och spelar sin hockey. Och, och... Och så här var så att... Nej, de gör det jäkligt bra. Ändå har de inte så namnkunnigt lag. Så att någonting gör en väldigt bra Bulan. Ja, har ju varit skeptisk mot Luleå i alla år. Jag tycker de har spelat tråkig och. Men jag måste säga att... Sen Bulan är inne där så han kan få... Han, om det är någon tränare som kan få en liten downspelare som Connolly kanske var. Eh, och bli hur bra som helst. Så kravbilden han har... Eh, Följer du inte hans krav så jagar han dig på is. De blir bra utav hans ledning. Sen kanske inte passar allihop, men då skulle du inte vara i Luleå. Så de tror att i slutändan blir farliga, det tror jag. Det är bara att titta på Karl Fabricius, <laughs> Harry ju. Mm. Jag menar, de, så, så som de åker skridskor nu, det är ju många herrans år sedan. För de var ju på väg ner. De har ju fått ett jättelyft. Mm. Bra målvaktklass, Nantti. Och så centrallinjen. Central. En back som Erik Gustafsson. Och för tr... bra för att vara här egentligen. Ja, men det var den ryggraden de behövde. Och sen är de, har de en, en back som gör debut i till veckan mm. En ful jäkel. Som de tog ifrån... Oskarshamn. Ja, han gick vid, vägen. Eh, nej, de, nej, de är nog favoriter. Om vi ska... Som ja, de är där. De han är alltså grym. Jag vet att han ligger på dem på träning. Du tar inte en day off på en träning av i Luleå, Utan du vet att när du kommer ut där ska du åka skridskor. Och jag vet att det kan vara otroligt mycket skridskåkning under i emellanåt. Så han är grym att få ihop Och Sen är frågan om de går hela vägen. Men... Nej, de är, de är riktigt på. Mm. De har kommit rätt på för Luleå har haft det tufft i rätt många år. Nu börjar publiken komma tillbaka, så att man hade bytt ståplats publiken. Gamla trogna på, på entré här. Det, det är liksom, nu är det på gång där uppe. Ja, bra intro. Det är ju en fantastisk mm. fröjd att få se det här i introt bara när de glider ut med självlysande hockeyklubbor och allt möjligt. Så. De är på, på, rätt, på rätt sätt det tror jag. Mm. Mm, och jag, jag, måste, jag. Jag tycker att han tillhör nog seriens bästa hockeytränare när det gäller det jag tror jag. Mm. Håller med. Eh, går vi på Färjestad då, tvåa tippar jag och de är tvåa här. Eh, eh, spelar ju 19 och 21 där hade det var två matcher där eh, före jul efter senast, efter vårat senaste program. Och, men, men det har inte varit i den där riktiga formen som han har, har varit tidigare där. Och, och tack vare det så har man kanske inte fått med sig marginalerna riktigt heller då, så att man har fått kämpa ett tag? Ja, då. Skador och ja hela tiden skadar så att det blir, det blir ryckigt. Vilket gör att det blir kanske för många spelare som får lite för många minuter mm. eh, som kan vara oroväckande in i slutspelet. Men samtidigt, återigen, så det är det de vi har pratat om som, som drar tåget. Jag menar, Sten och, och Rydal, de gör det fantastiskt bra varje kväll. Va? Så att, plus att man har målvakter som är vinnare bägge två. Som gör att när du har en mindre lyckad dag så har du fortfarande chansen att vinna hockeymatchen. Förra tisdagen, Djurgården borta. Djurgården mycket, mycket bättre. Men vi gör 2-3 med någon minut kvar. Skulle inte vara nära i poäng men ändå, man är med i matcherna. Mm. Och hitta ett sätt att komma tillbaka in i matcherna. Mm. Luleå borta, man vinner den fast man är chanslösa i två perioder. Så någonting har man ju i gruppen. Mm, vad säger du? Nej, de är alltid med i en hockeymatch oavsett hur dåligt de har spelat tycker jag. Så kommer de tillbaka och då går publiken hem nöjd för att de har gjort en jävla bra tredje period. Mm. Varför Sten och Rydal är bra det beror på att det är mycket skador i laget och de har tagit den chansen. De har aldrig fått den Men chansen. Men då är det topp 6 och sen så ligger de bakom och trycker där. Vill ni nästan lyfta fram dem högre? Ja där är det. För hade inte Alex, Åslund och det här varit, gått sönder så hade inte den speltiden funnits för dem och utvecklats på det sättet de har gjort. Så ibland kan det vara skador som är positiva för de här yngre och de har tagit chansen och är med färjestads bästa spelare tycker jag. Så de har, de har tagit chansen på grund av skador, med, fått mer speltid givetvis. Däremot så tycker jag inte nu att det ska matcha över 20 minuter på en forward till exempel, som det har varit match på match. För till slut så står du där med en, något sargat där, häller ner kanske runt 16-17 på dem, får bort en 6-7-8 byten kanske. Så um, någonstans där för att gå långt i ett slutspel så går det inte att komma in med lite halvskadat. Som det var förra årets slutspel. Så då tog han gick in där. Wow, och Linkvist. var Så inte då, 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 då funkar det inte. Så det gäller nu att börja titta på det. Men ni, ni är lite för orolig vart du ska hamna i tabellen. Um, tror jag. Och jag tycker fortfarande så att jag om den här fjärdefamman som jag söker. Och mm. Sten är absolut inte i fjärde längre i... Och Rydal, i Färjestad. Utan de ska vara en produktiv, producerande femma. Mm. Så du måste hitta någon där och jag, jag, jag hoppas ju att Alex kommer tillbaka och han skulle kunna finna sig i den rollen och, och mm. bara gå in och döda tid. Mm. Att de bara sitter och pratar om hur de ska matcha mot den för man inte tänker på att nu ska jag göra poäng utan de talar om vart de ska lägga puck, vem som jobbar hem i olika situationer och, och, och bara går in för den delen. Eh, annars så tror jag faktiskt att eh, det blir jobbigt om de inte hittar den och det, det tror jag de gör med... Eh, om de får tillbaka Alex och Johansson och Ottosson skulle jag kunna sätta i en sån för de tre är inte längre producerande femma i Färjestad utan de, de... får hitta den rollen tycker jag. Om de är hela då. Linus Johansson hade 24 minuter i en match här för en månad sen ungefär. Det, då, då börjar det bli ja, oroligt. Ja, det är det som det... blir faran ju längre du kommer. För sen i slutspelet då är, då är det så tufft. Vi pratar varannan dag mot Ängsund och de här som inte kommer att vara snälla mot någon. Och är du då inte fräsch, då blir det tufft alltså. Så att, men jag vet inte, de kanske letar mer på marknaden. Vi har inte status än på, på Alex eller på, på Åslund. Det kanske skulle behövas in någon lite slutspelsrev bland forwards eh, som kan göra de här minuterna kväll efter kväll och jobba hårt och gnugga. Vi har ju inte haft, haft skador på, på topp 6 spelare eller avstängningar i princip varenda omgång. Mm. Och det, det är ju andra som är tvungna att gå in och ta den tiden. Och de har gjort det jättebra va? så att... Uh, så här långt är vi nog nöjda men um, kanske ändå lite oroliga för framtiden. Linus Johansson, jättejobb för laget. Uh, Ovärderligt för Färjestad men... Jag skulle kanske kunna tänka mig att sätta Ryno Linkvist Lindqvist och... Uh och Nygård där för, för att få till den riktiga riktiga spetsen. Ja han är en så men han, han, är, han är otroligt duktig mm. tycker jag. Men han gör inte mycket poäng. Ja, det, det jag för det den är. speltiden han gör och en producerande line som ska vara. 15 poäng ungefär här i det här ja, det läget är, på 39 matcher. Det 30 -match. jag jag är, är riktigt dåligt på alltså poängmässigt är, är dåligt, och då mm. kanske måste titta över situationen. Vart du. Vem du ska ha där, för, mm. för du måste komma in i slutspel och ha gjort mycket poäng. Sen kanske han växer i slutspel och gör mycket poäng men... Speltiden har han för att göra de poängen. Han får inte det där, liksom med poäng? Han nej, det gäller, det gäller Ja, han gör annat men... Det, då, det, det, då kan du kan ha en är, annan lina? Ja, det är Men Mourinho gör ju poäng men han har fortfarande inte gjort mycket han heller. Egentligen ja, men det, poängmässigt. Det, vad men, det, är det kanske är lite för många minuter. Mm, att, du inte riktigt, att du inte riktigt orkar uh, producera när du får väl få chansen att... Du kanske har lite för många byter i, i kroppen omgång efter omgång som gör att den här sista edgen inte riktigt kommer fram. Och problemet när du spelar många matcher det är ju att då är det rehab emellan. till nästa match. där rehab och lite lite i det blir inte den här riktiga grejen för att kanske... Stå där i ett slutspel, nu har ju inte Pennerborn den här slutspelsvanan <kör> Kanske som eh, Sam har, eller som Bulan har och lite grann. Nu börjar mm. de ju få den men... Eh, jag vet ju hur små grejer, små detaljer som Växjö gjorde när en matchserie till exempel med, med Rahimi. Och, och bara för att skapa oro och bland tränarledarna på andra sidan om det är orutinerade. Så alltså det finns lite... En, en, en räv bakom örat även på tränarna idag som är grym med hur de ska uttala sig i media när slutspel börjar och små grejer för att gynna och det, de, de växer ju in i det givetvis men det är alltid skinn på näsan när en går in i slutspel. Men så Linus Johansson spelar 24 minuter en lördag där men då är det inte på på torsdag där då då kanske man tyckte vi kan ta det i 24 minuterna där då, men då missar han ju träningen istället. Ja precis och den här veckan som är har vi killar som åker iväg som kanske hade behövt vara hemma för att eh, åka mer skridskor på träning, köra kanske lite hårdare fys och ta med dig det in i slutspelet. Nu åker de iväg, spelar tuffa matcher och kanske kommer tillbaka ännu mer slitna. Så att... Eh, den balans i allting. Mm. Om vi tittar på laget här. Målvaktssidan där känns stabil här med Werner och... Eh... Marcus Svensson, det händer ju lite mer runt Marcus Svensson och det, det tycker en alltid är oroligt med en målvakt men... Värner han står sina matcher och gör sitt jobb. Ja, jättebra, så att mm. det, det behöver vi inte vara oroliga alls utan... Det är bägge två. Värner har imponerat tycker jag. När han har stått, helt klart. Så, nej, riktigt bra målvaktssida har vi. Mm. Backsidan där så är det ju... Wikstrand Virtanen som för mest i tid man har gått ner lite grann i istid nu Wikstrand på slutet här och det har varit mer virtande då men, men sen har vi haft bortaspelare som bär mycket i istid, Mellarsp från borta någon sväng, Sebastian Eriksson har ju varit borta mycket nu då. så att det blev lite mer som Ivarsson till exempel, Lennström har fått lite mer istid. Ja har gjort och Lennström gör poäng. Mm. Så men, nej, jag ja, man kommer det sida... att han inte har fått istiden tidigare? Han är lite för dålig sin... egen zon? Det <laughs> finns inte istid till sju backar, att vi ska få mycket. Och det är någon som hamnar på tio och det är ofta sjunde backen. Och där har Lennström varit. Varför har han inte tagit klivet in bland de sex? Nej, men det, är, det du har ju olika där rollsättningar. Så är det ju, Vikstrand ska ju vi spela sina minuter och alla de här backarna ska spela sina mm. minuter framåt. Så oftast i powerplay så är det ju bara en back som står där. Så mm. Istiden blir ju mindre och det är ju Lennström som har fått lida av det här. Och Kanske har vi tappat Lennström på grund av den delen också. Vad säger du där? Ja, men det är ju så, jag menar man tittar på hans statistik. 7-8 minuter där det tag och någon match gjorde han 10-13. Sen var han faktiskt uppe på 26 minuter förra lördagen uppe i Luleå. Mm. Så han har tagit kliv här när Sebban eh, gick sönder. Så har han mm. tagit mer istid. Och han har varit tvungen också? Och, och, ja precis. De har gett han det och han har tagit det och, och så gör han poäng. För att komma upp i ännu fler minuter, inte 26 men vi säger de här 17, 18, 19. Mm. Det gör att du får någon minut i powerplay, men då har du ju i ett och Virtanen i ett. Så att det blir ju svårt. Mm. Men du, när du spelar går från 10, du som är gammal upp till 26. Det är ju någonstans, du är ute på mark som du inte är van vid. Ja. Ja. Uh, nu var det ju att det var mycket skador och det ena och det andra som gör att, att vissa får de här minuterna. Och då gäller det att klara av det. Så mm. på något sätt så uh, har ju han mognat som hockeyspelare också. Uh, på ett väldigt bra sätt tycker jag. Håller en mycket jämnare nivå än vad han tidigare har gjort. Och han är ju fortfarande ung så att den här perioden från 10 till 26, han kommer ju hitta i sin fas i hockeyspelandet. Vart vill jag ligga? Vad krävs det av mig? Mm. 10 minuter till 26 minuter. Mm. Ungefär som Rydahl har hittat rätt i år. Från 5-6 spela... till 15-16? Precis. Mm. Ehm, de har... Men det går inte att gasa på 20 där. Nej, det, det, det gör det inte. Utan det gäller att hitta den balansen. Och, och Rydahl ligger där 13-17 minuter varje match. Då orkar han spela på det sättet. Mm. Och då är han alltså som mest effektiv. Mm. Vi går in på för Vi var inne på forwards nyss här då och där, där har vi ju toppspelare. Men som sagt en del skador där. Man, eh, sen är det ju killar som har tag och kliv då. Som Sten till exempel som är med i powerplay. Vi har två bra högerskyttar. Micke Lindqvist och Sten i powerplay. Men eh, det har inte funkat riktigt i powerplay ändå. Det är Ryno egentligen som ska vara eh, ja, den som... Ja, Lillis Nilsson i och för sig då, men, eh, powerplay, det, det finns där finns det mer att ta. Ja det gör det, det är synd att inte press har varit bättre egentligen mm. för det är ju oftast att det kan På Rynos pass på sidan det kan vara ett hot att dra en direktare där men det har vi inte riktigt tycker jag mm. vi måste lägga över till andra sidan eller göra genomspel Och då, blir, då, då tappar vi lite grann där tycker jag Jag skulle vilja haft en riktigt bra Det är synd att vi inte kan... Joel bli. Persson, Bengt, Lukas Bengtsson Ja det är ju det som, som saknas och det trodde jag att press skulle kunna gå in och ta den men det tycker jag inte att han har gjort överhuvudtaget Så det saknar nog Färjestad, kanske där de skulle ha fått in en egentligen inför slutspel. Men det är där det är svårast rightback. att få tag i en också? Ja det är det. Rightbackar idag finns ju inte hur många som helst men det skulle ha haft in en hårdskjutande back givetvis. Vad mm. säger du då Ragge nu då framöver hemma här, Det är 13 matcher kvar här och det är ju kniven på strupen lite grann. För två förlustmatcher, då ser man sjätte, sjunde plats i tabellen direkt. Ja, men för alla som, som älskar hockey så är det ju så här du vill att säsongen ska se ut. Att ena, ena veckan så leder du, och nästa vecka så ligger du åtta. Mm. Eh, det får ju ett, det ett intresse. Det är mycket folk på matcherna och man pratar hockey och det skrivs och, och allting det här. Mm. Kontra att det är ett lag som hade lett med 15 poäng, då är det nästan ointressant. Mm. Så att... Eh, nej, det är ju, det är ju julafton. Vad Ja, vi har fått profiler tillbaka tycker jag. Nygård är en profil, det är värt mm. poäng att kolla på Nygård. Linkan är samma, är också en profil. Så Färjestad har lyckats fått fram ett riktigt riktigt bra profilstarkt de, de två är kanske topp 5 nästan i bigamla former. Ja det, det är, är ju nästan, det skapar alltså ja. ett intresse bland barn och föräldrar och alltihop. Så på mm. grund av att det finns profiler, det är inte en grå massa. Um, så det är synd att inte Jocke Nugl kunde vara en liten Axelssons uttalande ibland så skulle det vara helt fantastiskt men det, det, dit kommer jag inte på Nygård. Nu är han ju spelmässigt bättre än vad Dick men det var inte det som menade utan han skulle ha varit lite mer öppen. stark? Ja. Då hade han ju, vilken utveckling den parken har. Mm. E nu då, det, vi stänger ju fönstret här strax här nu då. Är ni överens, spelartyp en, en högerskytt, back eller vad vill ni ha? Skulle kunna ställa, men det är inte många som ställer. Fem forwards i ett... Eh, bulan upp i uppe Luleå skulle nog inte tveka en sekund, tror jag, att göra det. Men jag skulle vilja haft en rightare där för, för PowerPlay skull. Det måste bli att de lägger över och lägger över och lägger över och till slut så blir det att de skjuter på en läftare. på. Så, men då är det inte på Rynos pass. Så det, jag skulle vilja ha lite mer. Eh, en rightare där skulle jag vilja ha. Vad blir det då? Blir där, backa eller får man ragged, man det eller han raggen vad tror du? Eller blir det vägge? Nej, jag tror att det blir... Åslund verkar for... vara borta, då, ja, jag, jag, då, då jag frigör jag, jag de lite. Tror, jag tror väl på en, en forward i så fall. Eh, när Sebbe är tillbaka, då har man åtta backar. Och det tror jag man är ganska trygga med. Mm. Och sen hittar hitta den här right -skytten. tyvärr, han vinns inte. Mm. Jag menar, hela Europa letar efter right ja, mm. Så att. Eh, Sen har vi ju som jag säger, Alla vi säger att vi måste fylla på efter Åsleå men jag, jag ser inte att det är ett måste. Ryder har tagit det här klivet, Sten har tagit det här klivet och alla undrar, tänk om Åslund har varit tillbaka? Men då är det en mindre speltid på någon annan som i dagsläget är så pass bra. Så Jag ser inte att det är ett panik på att få in en forward. Det gör jag inte. Hellre en bakta kanske? Ja, sen givetvis att de ska komma tillbaka, helst en sån som Alex han. nu, tror jag inte mm. att han gör. Men jag skulle vilja haft en lik förbannat och spela fyra mot fem. Och... Mm. Vart in och döda tid. Så någonstans, jag tycker inte Bengt som fyller den funktionen till exempel. Jag tycker inte larsson fyller den funktionen för att plocka bort de bättre. Vi har spetsen i Färjestad. Jag tycker inte att vi behöver söka den. Utan det är att hitta den här laglojala killen som blockerar skott och, och finns det... Ja, men där det. tycker jag Reichenberg, han har verkligen visat att han vill vara med. Även om han kanske inte har Ja det har han, men jag, jag, jag är fortfarande inne på att de ska möta Skellefteå. Mm. De ska möta Josefssons line. Mm. Gång på gång på gång. Får du tre bäst av sju mot Djurgården och har fyra matcher på Hovet och Djurgården får ligga på före på bytena. Mm. Och Josefsson, då kanske de gör två, då vinner de 2-1 och Josefssons line har gjort två. Då är det den linen som måste ta bort den. Mm. De, ska, de ska spy och möta den linen och den har inte färgsta idag. Det har ju varit några, som vi var inne på förut här, några raka byten i, i mellan, eh, mellan lagen också. Kan vi få se sånt här innan första ja, Det är nog inte omöjligt. Men sen vilka som kommer göra det, det har jag inte en aning om. Men om jag går tillbaka till Färjestad så att jag vill ha en frisk Alexander Johansson in i en linje i ett slutspel. Annars, om inte han blir frisk, så skulle jag vilja att man värvar en den som gör det jobbet som Thomas precis har förklarat. Mm. Vad tror du om rena byten här, kan det vara några? Allihop nu när de börjar kolla på det sista för att se där så tittar de på spets, alla fans tittar bara på spets. Medans kanske en, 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 en tränare tittar på att trots allt så måste vi gå långt. Och spetsen har många lag, men att hitta det här som går in och gör det jobbet och då tycker jag inte att Reichenberg räcker till där för de möter de här bästa match på match på match. Den är otroligt svår och Alex har gjort den. Han har gjort så i Växjö i många år och få tillbaka han in frisk på den delen. Så då skulle jag vilja se en riktig sådan forward. Ottosson klarar av att ta det jobbet om man bara får rätt folk. Och Johansson om han kommer tillbaka och inser att han inte då ska vara den här och försöker leta poäng och poäng och Men poäng. Martin, och, mm. Mm. och då, då och få de tre ihop. Då tror jag att det kommer, då kan Färjestad stå där på torget, det tror jag. Mm. Det ser bättre ut än på flera år. Ja absolut, absolut. Uh, det gör det. Så är en uh, spännande tid. Uh, hockey, hockey är roligt. Mm. Roger Johansson, Thomas Fröberg, stort tack för att ni tog er tid. Thank you. Och till er andra, ni fortsätter väl då att följa Glimt TV-årat Hockeymagasin, ni följer oss också på Facebook och Instagram. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI! Maxat med träning och energi! Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter Hockeytown, Värmlands Hockeybutik Elektra Lindblad Jetpack och Skogals Folkets Hus